Välkomna hit till kyrkis sångstund. Vi börjar med kyrkisången. Är ni beredda? Ja. Mm. Hej kyrkis, här är jag. Hej kyrkis, här är du. Vi kommer hit och har jättekul. Hej kyrkis, här kommer vi allihopa. Är ni välkomna hit idag? Vi ska börja sjunga om ett litet får. Jag byter namn. Ja, går du till din mamma. Det går bra. Då kör vi då. Bebe, vita lamm, har du någon full rullerull? Ja, ja, kära barn, jag har säcken full rullerull. Helgdagsrock åt far, hej! Söndagskjol åt mor, hej! Två par strumpor åt lille, lille bror. Bebe, vita lamm, har du någon full rullerull? Ja, ja, kära barn, jag har säcken full rullerull. Helgdagsrock åt far, hej! Söndagskjol åt mor. Imse, vimse, spindel. Ska vi ta fram spindeln då? Vi ser här om det var någon. Oj, det är spindeln Otto. Du som är spindeltokig. Får den sitta i mitt knä då? Ja, där har vi en stor uppgång. Den är större, den spindeln. Vet du vem som den spindeln har jag sett en gång på dörren? Oj, jag får sitta hos mig här. Jag tror att jag får sitta hos mig. Eller ska jag sitta hos Maggan kanske? Fast den som jag såg var lite mindre. Den var så här stor. Är ni beredda då? Imse, vimse, spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Och upp stiger solen, torkar bort en träng. Imse, vimse, spindel klättrar upp igen. Ja, vi får sjunga om Bamsespindel då. Är ni med? Bamse, Bamsespindel klättrar upp för tron. Och ner faller regnet, spolar spindeln bort. Och upp stiger solen, torkar bort en dräng. Bamse, Bamsespindel klättrar upp igen. Vet ni vad? Jag vill se om ni har händerna med. Har vi händerna? Ja, kan ni göra så här? Bra, då sjunger vi nästa gång. Så tittar ni på Maggan. Då får vi se om ni hänger med. Klappa händerna när du är riktigt klapp. Klappa händerna när du är riktigt klapp. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Klappa händerna när du är riktigt klapp. Slå på dina knän när du är riktigt klar. Slå på dina knän när du är riktigt klar. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Slå på dina knän när du är riktigt klar. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Stampa fötterna när du är riktigt klar. Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Säg hej hej till vännen din som sitter där. Hej hej! Allihop. Jättestor spel. Nej, vad kommer det nu? Jag kommer gå dit nu. Kolla här, Nils. Kolla här. Det är som en lastagion.
sluta i korgen. Vet du vad? Ja, hönan var det här och värmt en massa ägg. Ska du ha ett ägg? Ja. Varsågod. Ett ägg. Ja, men det är också. Du kan dela ut. Så. Och idag ska vi sjunga en ny sång. Alla ska ha. Alla ska ha. En ny sång som heter Bonskicka. Alma och Olle har vaknat. Han kanske också vill ha ett ägg. Tack, men jag har samma som jag. Toto. Och så glöm inte till dig själv. Ska du ha en? Det hade jag. Nej! Nej, en. Det räcker med en. Välj en. Jag vill jobba. Nej, en idag. Det är så många idag. Men kan vi spela lite? Svårt att välja färg. Och så tar du en ny sak. Måste du ha en? Åh, så kan jag. Ska vi se, nu vill jag höra hur de låter, de här äggen då. Är ni med? Det är äggkören. Och vet du vad, det är en ny sång. Den låter så här. Boom, chicka, boom, chicka, boom, boom. Boom, chicka, boom, chicka, boom, boom. Jag byter en tanke. Boom, chicka, boom, chicka, boom, boom. Ah! Är ni med då? Det var nästan lite svårt att hänga med. Vi får en gång till då. Ja. Boom, chicka, boom, chicka, boom, boom, boom. Boom, chicka, boom, chicka, boom, boom, boom. Ah! Oj, oj, oj. Ska vi ta den en gång till? En gång till tar vi. Är ni med då? Boom chicka, boom chicka, boom boom boom. Boom chicka, boom chicka, boom boom boom. Wow. Det gällde att hänga med där. Var det stopp så fort? Ska vi se om det vill någon som samla in vägen? Jag. Ja. Ja. Nej, det var Alma. Alma var med. Inte skadad alltså. Kan du lägga tillbaka? Där med. Sen går vi. Bra! Så, jag tänkte att det var alla ägg. Så, vet ni vad? Nu får ni sätta er på rumpan. På rumpan ska vi sitta. Oj, oj, oj. Kan ni höra? Så här. Jag har sett en sån rumpan. Och så börjar vi så här. Lyssna nu. Hej. Killa under hakan. Killa under hakan. Under hakan. Killa lilla magen. Killa under foten. Räkna alla tårna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finns de alla där? Ja. Pussen kommer här. Vi tar den en gång till då. Är ni med? Killa under hakan, killa lilla magen, killa under foten, räkna alla tårna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finns de alla där? Ja! Ja, pussen kommer här! Vad är det för sång? Kommer du ihåg? Vad är det för sång? Det finns jättestora spindlar i våran. Kan det vara Blinka lilla? Är ni med då? Blinka. Är ni med? Blinka lilla stjärna där. Hur jag undrar var du är. Fjällan lockar du min syn. Som handlar om ett litet slämmigt djur som har sitt hus på ryggen. Och vad kan det vara? Korpada. Ja, det skulle kunna vara. Ja, det kunde ha varit det, men
Snigeln, ja. Hade inte du massa sniglar, Otto, hemma i din häck? Jag hade många sniglar. Du sjunger med den lilla snigeln då. Lilla snigeln, akta dig, akta dig. En gång till så kommer vi krama mig då. Ja. Lilla snigel, kom till mig, kom till mig, kom till mig. Lilla snigel, kom till mig, jag vill krama dig. Var det en jättestor kram? Nu ska vi... Vi läser en liten bön som går så här. Det tror jag att jag kan. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader vår. Amen. Och vi avslutar med Kalle Anka. Ska ni stå på huk? Ska jag lyfta dig? Ska jag lyfta dig? Ska jag lyfta någon? Ännu mer då? Vi kan ta det många gånger så att mamma kan lyfta alla barnen. Ja, det gör så. Och ännu Kalle Anka satt på den planka, ropade så här. Mamma, mamma, se så stor jag är. Ska du byta barn där då? Kanske? Ja, vi ska göra en gång till. Ska du byta barn? Ska jag lyfta alla? Nej, det går inte. Det går inte. Kalle Anka satt på en planka, ropade så här. Åh, pappa, pappa, se så stor jag är. Nu ska vi ta Manne. Vi kör en gång till. En gång till då. Jag tar Manne här. Ska jag ta dig då? Vad sjunger vi nu då? Mormor. Mormor, ja, mormor. Okej, är du med? Kalle Anka satt på en planka, ropade så här. Åh, mormor, mormor, se så stor jag är. Det är du. Gör du det? Oj, ändå upp till taket. Vi är så starka. Nu vet jag vad det är för något. Kul. Ska du också en gång till? Han vill också nudda tag. Ja, vad ska vi säga nu? Då får vi bli farmor. Och farmor, ja. Kalle Anka satt på en planka, ropade så här. Åh, farmor, farmor, se så stor jag är. Oj, nu har vi fått upp alla. Nu får vi sjunga fikasången då. Är ni med? Är ni med? Alla händer säger klapp, klapp. Alla fötter säger stamp, stamp, stamp. Huvudet säger nicke, nick. Klockan säger ticke, tick. Nu så får vi fika. Varsågoda.